Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort och jag tänkte använda en skiss som jag hittade på Pinterest. Och jag kan flika in den så ni ser hur den ser ut. Jag tänkte att jag skulle göra det i lite maskulin stil. Och jag har lite papper från 13 art. His and hers. Sen tänkte jag använda Tim Holtz. Det heter inte en bossing folder. Jag kan sätta namnet under här, vad den heter, medaljen någonting. Den både embossar och skär ut. Så det blir väldigt fint. Ser den ut. Sådär. Sen har jag lite kedjor och tre små kugghjul. Eftersom det ska vara lite manligt så får man väl försöka med lite kedjor och sånt. Och sen har jag det mönsterpapper som jag tyckte passade till. Jag har en kraftfärgad kortbas. Och sen har jag lite kardstock, svart, slät kardstock. Jag har skurit ner den så att det blir en liten smal kant runt om. Och ovanpå det tänkte jag att jag skulle ha det pappret som botten. Men jag gör så att jag spelar in och så blir det sån här lite snabbinspelning. Thank you.
Thank you.